6272 löser likheten med hjälp av diagrammet, står här. Så har vi A. X är därmed 2 är mindre än 3. Nej, större än 3. Förlåt för det. Det betyder att den blåa Y är större än 3. Vi ska titta på blåa. Bara blåa, 1, 2, 3. Då pratar vi om den här. Så pratar vi om större än 3. Då pratar vi hela vägen upp så. Och x måste vara hela vägen upp så. Till höger då. Så har vi x är större än 1. Vi tittar på b. 6 minus x är större än 3. Då pratar vi om den röda. Skulle kunna använda röda där då. Så. Då pratar vi om större än 3. Då pratar vi om den här punkten på väg upp så. Då pratar vi x på väg till vänster istället. Så har vi y är större än 3. Det betyder att det här x är mindre än 3. Inte 2, 3. Så. Okej. Ska vi titta på c. Det är så många som kommer. Förlåt. Jag vet. Okej, har vi C. X plus 2. Alltså X plus 2 är större än 6 minus X. Det vill säga X plus 2 är större än den blåa är större än den röda. 6 minus x. Så vi ska, vad pratar vi om då? Då pratar vi om den här området. Den större, ja. Okej, den här är ovanpå. När börjar det? Där börjar det. Det måste vara x är större än 2. Och det, x plus 2 är mindre eller lika med 6 minus x, alltså x plus 2 är mindre under, betyder den röda. Den blåa är under den röda. Då pratar vi om det här området. Pratar vi om det här området. Och det ska vara x är mindre eller lika med 2.